Om vi börjar med att vi ska bygga en A-traktor, så det är ju bäst att göra det seriöst ifrån början, att man går till grunden med vad vill man ha för fordon och så, att man sitter säkert i och vad har man för, hur pass omständigt är det att bygga en. För att har man en bakhjulsdriven bil, ja, då är det ju lättare att få till om man behöver en extra växellåda eller än istället om man har en framhjulsdriven bil. Det blir ju lite mer trångt i kring motorn och växellådan där. Ja, vissa bilar kan ju inte ha dubbla växellådor. Nej, så är det ju. Utan där är det ju de som har gjort andra anordningar med såna här kallade planetväxel eller sånt där då, emellan motor och drivhjul fram. Och det blir oftast rätt så kostbara saker. Men vill man ha någon form av budget på dem, så jag skulle rekommendera det här att man kan få till för en rimlig peng. Det är ju de här som har en vanliga Volvo-bilar, det är ju 740 och 940 man har byggt av då, som man har bakhjulsdrivet, och man sätter på en extra växellåda bakom den ordinarie och så har man en sån här spärrning då som klarar varvtalen här då. För det kostar ju bensin att åka i de där också om de ska färdas i 30 km i timmen. Så att man inte är en bromskloss, och gör man det på fullt varv, ja, det går ju ohyggligt med drivmedel en sån. Så då är det ju bättre att ha den här modernare spärrningen här med elektroniskt, och de har ett normalt motorvarvtal man tuffar fram med. Så att om man köper en sån här så ska man ju tänka på om man ändrar en A-traktor så att man kanske har en sån här som har gått på fullt varv ute på vägarna, och så vill man ändra den till en elektronisk begränsning, då måste man göra en registreringsbesiktning. För det är ju det som kan ställa till problem när polisen stoppar, att det står inte inskrivet i fordonsregistret att han är utrustad med en sådan. Då blir det problem. För står inte det, då förväntar sig polisen att det här är en sån som klarar. Så han går 30 km när han går på fullt varvtal, så att säga. För det är en ganska ny företeelse det här med elektronisk spärrning. Det har inte varit vanligt så hemskt länge än. Ett råd till de som kanske är ute efter att köpa en begagnad A-traktor. Det finns ju ett antal som är ute på annonser i tidningar och så. Och tyvärr så ringer en del föräldrar och har hamnat i klämma att man har köpt en A-traktor. Det kanske har visat sig att den är klar, det är bara att registreringsbesikta. Det kan ju betyda att den är förelagd av polis. Så att man ska se till att göra lite forskning. Varför är den förelagd om registreringsbesiktning rätt noga? Sen om man också köper en som är i drift och inte förelagd, det är bara att sätta sig och köra. Så ta gärna och titta extra noga på fordonsidentiteten, att den stämmer. För det händer ibland att man kanske kör sönder sin gamla A-traktor, eller den är hopplöst rostig eller så, och så skaffar man en ny liknande kaross och så svetsar man över fordonets chassinummer till den nya, och det är ju inte tillåtet. Så att man kontrollerar att inte det är något sånt gjort, för det blir jättetrist och det blir jättedyrt och det är praktiskt taget omöjligt att få någon rätsida på om man påträffar något sånt där. Så det är ett gott råd. Och är det så att ni är osäker, kontakta gärna någon besiktningsstation och fråga hur man ska göra för och se om det är något sånt här manipulerat. För det finns kunskapen där om ni vill vässa på det själv. Du förstår ju, som en förälder som har en unge som vill ha en A-traktor. Ja. Som kanske inte ens mekar själv. Det här måste ju vara en nightmare deluxe. Ja, det är det. Det kan man ju säga. Därför att det finns ju, om jag ska ta i lite grann, så finns det ju egentligen lika många lösningar att bygga A-traktor som att det finns A-traktorer i populationen. Genom att
föreskriften är så luftigt skrivet. Det är ju inga måttkrav eller egentligen någonting som beskriver exakt hur det ska göras. Och då är det ju så att man får ju många gånger då ett utrymme att bygga ifrån. Det som är mest fastskrivet idag egentligen, det är det här att de får inte gå mer än 10 km i timmen på 2/3 av motorns maxvarvtal. Transportstyrelsen har ju där nämnt att med den definitionen så avser man det varvtal där motorn, alltså den motor som sitter i, lämnar maxeffekt. Så att man behöver ju inte varva den till att den sprängs, så att säga. Men kanske det inte är dags att de fixar en och samma regel som gäller och kanske förbättrar alla de här kraven? Det kan man ju tycka. Jag vet att Transportstyrelsen har haft planer på att göra en översyn av regelverket för det här. Därför att det har ju hänt rätt mycket under tiden sedan A-traktorn kom och de bilar som stod till buds förut och vad som står till buds idag att bygga ifrån. Så man har ju haft på gång en översyn, men sen hur man jobbar inom Transportstyrelsens väggar, det kan jag inte svara riktigt på. Det, förmodligen kanske det har prioriterats ned för det arbetet där, men de har nog inte släppt tanken att göra en översyn av det och förändra det. Men man ska ju inte vara orolig för det, för de som är godkända i ett utförande, de kommer ju få rulla vidare i det utförandet.